Jag har ju tagit bort det. Therefore, everyone that is accepted by Jesus assures that we Bir de sordu. Vad är det?
Men vart ligger det då? Är det långt? Var det lite senare? Kanske när någon skulle göra den där. Kungen ligger här. Tuntee varmaan mikä olla niin. Men det är ju konstigt.
heller. Det är så att enda grejen kan vara så här. Et prendre 7 centrales. Utbildning på allmän. Det var så kul. Oh yeah. Du går höger där.